Nowhere to run away. There's nowhere to hide. Though I know I got to stay to make it out alive. Oh, and all of these people, yeah, all of these people, they stay in the comfort zone. So scared to see, no hide and seek no more. They're running away from the self, but there's nowhere to hide. No, the wind is wrong, you hear they pass and walk. And it's turning the Coltrane. Varsågod, Kirsti. Åh, Kasper, jag sitter här och nyper min kollega i armen här för att den här texten är mäktig. Och det här blev som ett anthem. Det här var, det var stort. Tack. Tack själv. Kasper, är inte det alldeles underbart också? En låt som du har haft med gitarr och så får du liksom höra ett band arrangera upp den och bara bli liv av låten. Som låt betraktat så tror jag att det här är en sån här härlig låt som kan ha ett långt liv. Det är liksom ingen så här övergreppscatchy och påtvingade hookar, utan det kan ha ett långt liv. Mm. Mycket fint. Ja, den är klassiskt skriven, den där låten. Den så här klassiska låtar, liksom, att hur man skriver dem. Och någonting som slår mig, det är hur du lätt, du gör allting. Du är som en så här stjärnkock som slår upp en bea. Det var, whitt, så var den klar. Eller så liksom åker man båten. Det är liksom det. Och då ska jag säga, ska du konstruktiv kritik rakt nu, så säger jag bara så här. Don't change a thing. Ja. Nej, och det skulle jag vilja ta vidare på. Det är din styrka, Kasper. Det är just tydligheten. Fansen du har byggt upp under Idol, de, liksom, de kommer inte bli besvikna nu när de också får höra din egen skrivna låt. Du håller dig till det varumärke och löfte du har utgett. Vi är här för att visa. Ja, nice. Hey! Du har lyckats. Tack så jättemycket. Tack.